Hejsan svejsan, Sari från Sari Stamping Studio här. Nu är jag här för att visa några av de nya produkterna som har kommit in de senaste veckorna. Jag har ju varit sjukskriven så jag har inte kunnat leva som jag brukar. Men jag hoppas att det kan bli bättre från och med idag. Här är då ett nytt företag för mig. Rubber Dance Stamps heter de. Och det är omonterade gummistämplar och det är tjockt gummi som de har skurit igenom. Så det blir fina och bra avtryck. Och den här heter då The Perfect Pair. Och den är ju riktigt, riktigt fin. Så det är två stycken stämplar i den. Och jag tänker mig att den kan vara en fröjd att färglägga. Sen så finns det då även Fox and Owl. Och ni som har följt mig genom åren har ju förstått att ugglor har ju varit något jag tyckte jättemycket om. Men på senare tid har jag även låtit min kärlek sprida sig till rävar och katter. Och ja, förutom elefanter sedan 100 år tillbaka ungefär. Kul att de är i samma paket tycker jag då. Så Wild at Heart, Hello Foxy, Hoot, I Love Nature och You Are How Old. Och så är det då återigen omonterade. Och det är riktigt, riktigt bra stämplar här får jag säga. Sen finns det då en rad med hus. Men också lite små texturstämplar som man kan skapa för att ha lite i bakgrunden. Så de är söta och små. Faktiskt mycket mindre än vad jag hade tänkt mig. Så de var en glad överraskning för min del. Så det är både hjärtan och tegelväg och lite fyrkanter och sådär. Och sen är det även ett fönster som jag inte riktigt ser på bilden här. Vet inte riktigt var de har tagit den ifrån. Jag tänker på det fönstret där. För de i sig ser ju ut som de ska göra enligt bilden här. Så det är en liten extra grej där antar jag. Sen så var det då en söt liten blomcirkel och så är det lite texter till den. Thinking of you, happy birthday, hello och så några extra blommor. Och den är lite lite större i verkligheten. Så den kan ju vara käck att bara göra ett enkelt kort med. Lite doodling stuk på det hela om man säger så. Och med tanke på doodling så har vi då Funny Fungi och det är Melina Dahl som ni har sett göra fina, fantastiska art journal-sidor. Hon har ju alltså ritat den här fantastiska doodle-svamp-stämpeln. Rolig, tycker jag. Och den här, blommorna här, den har ju ganska så mycket solida ytor. Det vill säga, om du stämplar den i svart så blir det ju svart bakgrund. Medan på den här andra har du tunna linjer och sånt där som du kan försöka pytsa in lite färg i. Så som du själv känner för. Jag fortsätter med lite andra stora, lite större kit här då. Då är det A5 vi pratar om här. Och då är det fiskar och det är, jag tror att det är abborre där och krabba och lite diverse typer av fiskar. Something Fishy heter den här. Och i min värld så tänker jag att man kan göra egna mönsterpapper med stämplar som denna. Jag har ju även lite annat med fisketema i webbshoppen så ta gärna en titt där under antingen manligt eller något liknande. Du kanske vill skriva in fisk också så får du fram lite diverse grejer tänker jag. Pick a number. Och jag tyckte att de här siffrorna var väldigt, väldigt fina. De är lite, lite, lite större än bilden visar här. Och det är siffror i olika storlekar och olika fonter. Det tycker jag mycket om själv. Sen har vi något som heter Take the Plunge. Och då är det badtema. Sommaren kommer ju, hoppas jag. Om ett tag. Så då är det väldigt gött att kunna göra lite somriga kort. Den här heter Carved Whimsy Wood. Och då är det träd och ja, man skulle kunna ha en del som svampar också, misstänker jag. Och så är det löv och grejer. Och även här tänker jag att man kan använda dessa för att göra egna mönsterpapper. Bläddra vidare det här. Sen finns det då Antique Botanicals. Fina blommor. Alltså de ser ut att vara uttagna ur... Vad heter det nu? Inte heter det... Jag har biografi i huvudet men det är inte det jag tänker på. Jag tänker på när man läste i skolan. Ja, blommor och blad och sånt där. Ja, det kommer väl sen när jag har stängt av filmen. Jag hoppas att ni förstår vad jag menar efter. Någonting på bil. Nej, jag kommer inte ihåg. Sen kommer det lite stökiga hjärtan. I Heart Art heter den här. 6 stycken olika stökiga hjärtan. Perfekta att ha till just art journaling. Sen finns det textured feathers. Fjädrar, 6 stycken, 3 stora och 3 lite mindre. Samma mönster fast då går de åt olika håll. Och så finns det ytterligare 2 mindre plus de här texturstämplarna som finns där också. Perfekt. Och sen har vi då African Animals. Och då är det lejon och noshörning och giraff och elefant. Och elefanten tycker jag är riktigt, riktigt fin. Bra texter till Just Lion Around, An Elephant Never Forgets.
the fact that I forgot your birthday just proves that I'm not an elephant. Hello there. You are such a wild beast. Och sen finns det round in circles. Och då är det sådana här texturstämplar som jag tycker mycket om att ha. Till exempel till art journaling eller jelly plate printing och så vidare. Och de är lite, lite större i verkligheten då. Och sen finns det artist plate. Då är det penslar och lite diverse. Och det här kan man också göra egna mönsterpapper utav, tänker jag mig. Och sen kan man fortsätta jobba med det. Jag tänker så att man skulle kunna stämpla de här i typ lite pastelliga färger. Så man får en ljus, fin bakgrund. Och sen kan man ha grattis ovanför eller något annat. Men någonting annat som man kanske har stansat ut ur mosskummi. Eller att man har stämplat grattis med något. Någon fin stämpel sådär. Och sen finns det nog lite blommor som heter textured flowers. Och så här ser de ut på baksidan. Så det var det jag hade av rubber dance stamps. Och det var som sagt en ny bekantskap för mig. Och det var lite kul att plocka in någonting nytt. Sen så kommer det vara lite blandat, smått och gott. Allting är inte nytt för er kanske. Men jag tror att en av de här är nya. De kommer ifrån Dark Room Door. Och det är ju ett australiensiskt företag. Och då är det en lång stämpel. Så här. Man vänder den så här så ska ni se. Och så vänder jag den så. Så är det alltså en lång stämpel. Men den går för den del att dela upp i små bitar. Eller så stämplar du den som den är. Och klipper ut de uttryck som du vill ha till din. Till ditt kort eller din layout eller vad du håller på med. Så här har vi då vänskapstema. Och sen finns det även bröllopstema. De är ju på engelska förstås. Så där har vi dem. Sen så är dessa också helt nya för i år. De har ju alltså släppts via den här stora skrappmässan eller demomässan för återförsäljare. Och den här heter så mycket som Flower Girl. Och det ser ut som ett gammalt vykort. Och så är det en flicka där och blommor och lite vykortstextur i bakgrunden och sådär. Lite, lite fin. Det ska finnas en kille också i samma genre. Det kan väl hända att han kommer i den andra lådan då. Och sen finns det vätta. De här är ju himla söta alltså. The Gnomes. Och Gnomes Have Feelings Too heter sättet. Och vi har de här mössorna som på ett visst sätt då talar om hur de mår. Men kolla in han i mitten alltså. Jag gillar de här lite buttra sakerna. Känner säkert igen mig själv i dem. Här har vi då någonting som heter Congratulations. Eller Uptown Couple Brett and Brenda Get Married. Married kan du skriva. Söka in. Och så får du lite, lite större än man vill. Det visar på framsidan. Riktigt fin. Och så är det påfyllning av den här underbara Uncle Léon avec maman. Nej, franska är inte min grej. Ska jag låta faktiskt så sagt. Men en söt katt med kattungar. Och sen är det då ett sätt med stansmallar för att kunna göra fina fickaccenter eller fickdekorationer. Jag kan inte riktigt öppna den utan att förstöra paketet. Men ni ser att stansmallarna ligger här. Så det finns både den delen men också den delen som stansar ut ytterkanten. Så vill du så kan du bara stansa ut en hålighet i pappret och låta den vara så. Du kan också prägla den med en gummimatta till exempel från Spellbinders. Eller så kan du då skära ut de här delarna som de är sådär. Och här har vi då lite mera information om själva figurerna. Det finns några stycken kvar i webbshoppen. Sen finns det även några sådana här pop-up-grejer som jag tog hem på beställning. Och det är några kvar. Och då har vi till exempel den här som jag har sett många göra fina kort med. Det vill säga att man viker ihop kortet. Vi får tänka oss att den är ihopvikt så som bilden visar där. Och när man öppnar upp den så blir det då ett bildspel där. Där man kan verkligen göra en berättelse på ett ganska litet format. Så det är heter Twist Panel Pop-up. Twist Panel Pop-up. Och det är massor med stansmallar i. Finns instruktioner på nätet, YouTube och så vidare. Men även här finns det lite textinstruktion som talar om vad du kan göra och sådär. Här har vi en annan Cake Pop-up. Då kan du alltså göra en tårta. Och så finns det stearinljus, stansmallar och diverse grejer där. Här finns det en rackare till där, ser jag. Och sen finns det då Snowman Twist Circle. Och du plattar ihop den som ett vanligt kort. Och sen öppnar den upp sig så blir det ungefär 7,6 cm i mitten där som snögummen kommer ha som sin största bas. Och så finns det en massa andra stansmallar i paketet också som kan vara bra att dekorera med. Påfyllning av de här underbara Lovebirds från Art Impressions. Jag tycker de här fåglarna är så söta också.
Och sen sitter de där på en bänk. Och det är genomskinliga stämplar. De här hästarna är från Inka Dinkado. Gamla, men superfina. Jag har alltid tyckt om Inka Dinkados stämplar och så vidare. Så här finns de. Det är mycket, mycket, mycket fina stämplar. Och det är bra kvalitet på stämplarna också, tycker jag, från just Inka Dinkado. Och sen finns det då ett set med hjärtstansmallar från Hero Arts. Och det är, låt mig säga, 10 stycken i setet. Så då får du många hjärtan för ett bra pris. Och så ska jag ta mig vidare till nästa låda. Jag ska försöka ha lite ordning på kaoset här. Då är det påfyllning av de här underbara bokstämplarna. Böcker på högstämplarna, ska jag kanske säga. Bra att göra om man ska ge bort en bok i present till någon, till exempel. Här har vi då Be Mine, och så är det en söt liten tjej med en tyllkjol liknande variant. Vill man så kan man ta bort hjärtarna där, men de är ganska söta att ha med jämt och ständigt, tänker jag. Och så är hon utklädd till ett bi, eller en geting, eller vad man nu känner för att ha henne som. Lite mer på hästtema här, häststansmall ifrån Yvonne Creations. Lite fler vättar, här har vi dem på hög, Gnome Pile. Och sen finns det då såna här stjärnor. Dimensional stars heter de här. Så du skapar alltså de stjärnorna med volym. Man stansar ut dem som en platt variant, men så kan man vika till och följa vigningarna. Och så kan man alltså skapa dem. Man kan till och med klistra ihop 2 stycken mot varandra, så får man alltså en dekoration på det sättet. Och här har vi då fåglar och texter ifrån Paper Rose. Och det här handlar om att a friend is someone, nu läser jag på den som är uppe då, who knows the song in your heart and can sing it back to you when you have forgotten the words unknown. Happy birthday. Och sen har vi, she decided to free herself, dance into the wind, create a new language, and birds fluttered around her writing yes in the sky. A little bird told me, just a little note. Så det är 2 jättefina fågelstämplar förutom de här 3 solida där. Och så är det bra texter. Paper Rose heter de alltså. Och sen finns det lite fler såna här julpepparkaksdekorationer. Observera att det här är dekorationer, ingenting man ska använda i verkliga livet så. Sen finns det då stansmallar från Sizzix som har med journaler och album och dagböcker och sånt att göra. Album och journal, det är ju svenska ord om man säger så, eller de funkar även på svenska, siffrorna funkar på svenska, taggen funkar på svenska, så det är mycket som funkar på svenska. Och diary, det kan funka, man kan leva med att man kan använda eller inte. Orden har då själva ordet som sådant, men de har också en skugga till, vilket gör det lättare att fösa ihop de som har till exempel en bokstav som inte sitter ihop, plus att han kanske har en prick på sig så. Så tack vare skuggan så det är lätt att få ihop dem. Här har vi Smoochy Gnomes, och de är ju ganska söta får man säga. Här har vi den här pojken med blommorna då. Flower Boy from Dark Room Door. Jag låter dem vara kvar i lådan. Sen är det påfyllning av de här fina drinkglasen, cocktails. Och det är stämplar ifrån Carabel Studio. Tänkte jag ta dem om en liten stund. Här är det påfyllning av Fleur de Elegance från Spellbinders. Jättefina stansmällar. Påfyllning även utav dessa. Poinsettia heter de på engelska. Och det är ju då solros, eller på sagt, nej, julros. Julros, va. Sen är det då ett set med kaffetemastämplar. Man kan dricka ur mugg. Eller ja, kopp med fat, eller bara så här take away mugg, eller så är det kaffebön och så vidare. Och de här förvaras ju då i ett DVD-fodral. De är omonterade skulle jag tro. Nej, det finns faktiskt med Easy Mount här också. Så det är bara att jag klippar ut de här. Och sen har man den här och har den som en DVD-film i villan eller en bok. Och så är det lätt att hålla reda på dem. Här finns det 2 käcka kanin eller harar som kan vara bra att ha till just påsk till exempel. Och där har vi dem. Och sen har vi någonting mer från Stampin' Bella. Och det är den här Nurse. Oddball Nurse. Som är himla käck att ha. Skicka till någon som är sjuk till exempel. Här har vi då Picture Perfect Set. Och då är det gummistämplar med monterade. Easy Mount där.
Och då är det x antal texter. Och så är det då fyra tjejer som fotas. Göran tar en selfie där. Sen finns det någonting till jul eller påsk menar jag givetvis här. Spring chicken set. De är lite roliga. Art impressions. Clear stamps. Och sen då avslutningsvis tänkte jag att jag skulle visa er de här. De här är... Faktum att jag ska se om jag kan klara mig att hämta... Ursäkta mig lite grann här. Innan jag börjar med detta så tar jag visa upp det här andra hjärtstansmallssättet ifrån Nelly Snellen. Även här har vi då, jag tror att det är 10 stycken stansmallar. Hjärtan är olika breda, det är det som skiljer dem åt. Det här är något som jag fick hem för någon vecka sedan. Waffle Flower heter företaget. Och de gör alltså stämplar och stansmallar som antingen så finns de då i kit eller så finns de separata. Där man kan göra så kallade färgkartor eller provkartor med sina färger som man har hemma. Jag har börjat jobba med några utav Primas akvarellfärger. Och då har jag dragit in själva huvudfärgen så som den är. Den är outspädd om man säger så. Och sen har jag haft den här outspädd här men sen har jag spett ut den med vatten för att se vilka nyanser man kan få med de här olika färgerna. Sen finns det möjlighet att kunna skriva upp namn och företagsnamnet och så vidare. Här kan man skriva in om det är täckande eller heltäckande eller vad det kan vara för någonting. Pigmentnummer om man nu letar upp vad det är för något som ingår i varje färg och så vidare. Om man nu tycker om det. Men det som också var bra tycker jag i den här var ju att det fanns även en stansman som faktiskt stansar ut den här etiketten eller taggen. Med de här pricksömmarna. Det finns fler former i den här så att man kan stansa ut små delar och sätta på här om man nu skulle misslyckas och färglägga kanske eller om man vill ha det lite extra fint. Och sen att den här själva stämpeln hänger med i den. Du kan givetvis bara köpa den men jag har inte den i butiken just nu utan just nu är det den med stansmall och stämpelsätt som finns. Och jag tycker det blir ganska läckert och så kan du bara sätta de här i en sån här ring. Och så kan du alltid bläddra och se vilka funkar. Och så är det lätt att se, okej, den och den kanske kan vara bra kompisar. Och skulle man kanske kunna blanda ihop dem och dem. Så det var det med just den där. Sen finns det en annan som jag har liksom väntat ganska länge på att de ska få tillbaka till leverantören. Och har varit slut länge. Här kan du göra någon slags lite mer allmän översikt utav dina färger. Om du vill ha dem i cirkelform eller rektanglar. Och då kan du stämpla upp dem flera gånger om på ett papper. Kanske vill du ha alla färgerna ifrån till exempel gult eller orange eller blått eller sådär på en sida. Och då kan du till exempel använda ett stämplingsverktyg, till exempel en Misty eller Stamping Buddy Pro eller någonting liknande som låter dig verkligen få pappret eller stämplarna där de ska hamna. Och sen finns det en annan variant som har lite grann samma tanke som den här första jag visade. Här kan du alltså gradera färgskillnaderna. Här finns det vanliga fyrkanter och här finns det också något annat tänk. Men du har också en massa ord du kan välja att stämpla in. Du har även mass tone och lite annat här. Och även här kan du fylla i om de är tecken eller inte. Det är inte så mycket mer information här men jag såg nämligen en bra video på YouTube. Och det var det som gjorde att jag faktiskt upptäckte de här. Jag hade ingen aning om att de hade sådana här bra stämplar annars. Men här finns då de här stämplarna där du kan skriva in om det är tub eller om det är pan. Vilket pigment du har använt, papperstyp och så vidare. Så du kan verkligen få ordning på vad du har använt och inte. Och då tänker jag att du kan stämpla det där på den. Om du inte vill använda din egen handstil. Det går ju bra det med, tänker jag. Så det var där jag landade med detta. Vad gäller alla dessa förbeställda varor. Till exempel ifrån Spellbinders och Wendy Vecchi. Jag väntar otåligt på dem. Jag hoppas att de kommer den här veckan eller nästa vecka. Då talar vi vecka 6 eller 7. Jag har inte sett att de har skickat iväg dem än, men när de väl får iväg dem så går det ju ganska snabbt. Men hanteringstiden fram till dess kan variera. Jag ber om ursäkt för att det dröjer, men det är något som jag inte kan påverka i dagsläget själv. Jag tackar er för era tålamod. Nu har jag varit sjukskriven och inte fått iväg allting dagligen. Men jag har goda vänner som hjälper mig att lämna posten då och då, så att det har ändå funkat relativt bra, får jag säga. Ha det gott allihopa där ute nu. Hoppas att ni hittar lite nya favoriter som ni tycker om och vill testa på. Vi ses någon annan dag. Hej hej!